Det er ikke så fremsteget. Terminator på gang. Oi! Ja, safer. Ja da, fremsteget avklarat. Nu kan vi gå vidare upp mot stocken. Vi har ju fått bra grepp här. Det har han, va? Ja, men han är stark. Han är mycket stark. Han är hälften maskin, hälften pappa till två små killar. Han är 100% Terminator. Bra. Så upp mot hängnätet. Oj. Kommer högt. Ja, så han håller ju på att hoppa igenom hela nätet. Det är sån kraft i den här killen. Ja. Ut på sidan också, som du har lärt dem. Ja. Lite krångligt här, men han lyckas ta sig i land. Det är aldrig krångligt för The Terminator, det vet du. Det är sant. Nu ska vi se. Han är ju en kille av den lite större kalibern, kan man säga, va? Ja, det gäller att använda greppet väl med fötterna. Mm. Han är ju industriklättrare, så att... Vi får se vad det betyder för vindspelet. Ja, han är lite lågt med fötterna här. Där klättrar han upp. Alltså, jag kan inte klandra honom. Det går inte så fort. Nej, men den här är jobbig. Det får inte ta för lång tid här. Ju längre tid det tar, desto mer kraft försvinner ur armarna. Och den kraften behöver man sen. Lite drygt halvvägs. Han är lågt med fötterna. Oh, där har han inget grepp alls, Mårten. Han låser med låren här. Upp med benen, upp med benen. De blir bara mindre och mindre pinnarna här. Nej, han orkar inte. Han är kört. Aj, jag vet. Pappa fick bada, tyvärr. Det är synd. Man skulle vilja se honom komma över den här. Och det gäller att hålla sig högt på piperna. Han blev Terminator.